Och ja, allt är igång. Bra, bra. Bra, bra. Hej, William Wolgekroy. Tjena. Hur står det till? Ja, det är bara bra. Det har varit en ledig helg, så det har varit fullt ös nu, så det är kul att vara igång. Ja, vi har inte så många matchhelger den här försäsongen. Nej, men det är skönt att kunna slappna av lite på helgerna fortfarande och sen komma in säkert. Det är skönt att spela match på veckodagarna och spara matchhelgerna till vinter sen. Ja, precis. På tal om match, två spelade, en vunnen, en förlorad. Vad tar du med dig rent personligt från de här två matcherna? Nej, men första matchen var väl lite, vad ska man säga, riktig försäsongsmatch, och sen såg man väl framförallt mot Växjö saker vi behöver jobba på och kolla på video och sådär, och saker vi behöver utvärdera och bli bättre på fram till säsongsstart. Och sen även saker vi gjorde bra tycker jag också, men framförallt saker ta med mig som vi måste göra bättre. Mm. Du sa en rolig grej där efter första matchen. Du kom typ fri efter 5 minuter och du har inte gjort det på 15 år, sa du? Nej, jag kommer inte ihåg senast jag kom fri, så det var lite panic button, men det var kul. Förhoppningsvis kan man få lite mer friläge nu. Ja, du ser jävligt spelsyn ut där ute. Det känns som att du har vuxit väldigt mycket från förra året. Ja, men det känns bra nu på försäsongen. Jag känner mig starkare, haft en bra sommarfys här, och sen har väl mig självkontrollerat också. Jag har kommit in lite bättre i år i det jag har med KMV nu från start, så det känns bra. Mm. Om man kollar på den säsongen som kommer här nu, vilka steg vill du ytterligare ta liksom för att nå dit där du vill vara? Nej, men det är väl framförallt att bli en toppback i laget. Ska jag göra mitt bästa. Fortsätta bli det jag gjorde med förra säsongen. Mitt defensiva spel och fysiska och rejäla spel. Och sen försöka addera lite offensiv i år, men det är väl inte huvudfokus kanske. Men om det är någonting jag ska försöka addera, så är väl offensiven, och sen försöka bidra med samma stabila defensiv jag gjorde förra året. Mm. Och du är ju en av de som är kvar sedan förra året. Inte så många nya backar egentligen, liksom, men vad gör ni för att välkomna nyförvärven till? Nej, jag försöker ta hand om dem, eller så är det svårt att ta hand om dem. Jag försöker snacka med dem, och liksom om de har frågor och sådär, så är det bara liksom, det är bara att snacka med dem. Men jag tror det är lättare för backparen, de som när de frågar sådana där grejer om spelsystem och allt med det där. Men annars försöker man vara en skön kille utanför is som snackar med dem så mycket som möjligt. På tal om spelsystem så har vi ju en ny backcoach i år, Kristoffer Nogren, som kom in istället för Jeff Jacobs. Är det något som skiljer sig i hur de tänker på hockey, eller är det ganska röda tråden fortfarande? Nej, men det är väl väldigt mycket röda tråden fortfarande skulle jag säga. Det är väl lite små justeringar, men inte jättemycket, så det är skönt också. Och sen man kan börja med det här spelsystemet från start, så det är skönt att fortsätta på nästan samma spår som man avslutade förra året. Mm. Det är en riktig game week den här veckan, två stycken kort emellan. Vad blir viktigt för dig att göra de här två matcherna för att komma in i det på ett bättre sätt? Nej, men det är väl försöka ta hand om kroppen, se det här som lite som en vad ska man säga, riktig SHL-vecka med två matcher, och sen steppa upp en nivå i proffsigheten ytterligare jämfört med när man har en match i veckan. Och sen vet det är hård träningsperiod, men då får man hitta saker som funkar, som man gör med matchredan när pucken släpps tisdag och torsdag. Ja, det var mycket massagebänk för dig på Gotland. Ja, men jag brukar ha lite problem med höftböjarna i början när jag är ganska lång, men det har jag rättat ut sig nu, så det är inga problem. Ja, det är inte sån grej som du har före då, att du vill ha liksom ofta behandling? Nej, så det är ju ganska skönt, så jag ska inte sticka till solen med. Så det är väl en av grejerna, att handla om kroppen och sådär, vara allmänt proffsig. Mm. När den här videon kommer ut så är det snart match, och den är i Vimmerby. Har du spelat i Vimmerby förut? Inte vad jag vet faktiskt. Nej. Jag ska väl. Det kanske blir först. Jag kanske känner igen när jag kommer dit, men jag kommer inte ihåg hur det ser ut just nu. Nej. Vad tror du att det kommer bli för match mot Örebro? Nej, men jag hoppas att vi kan spela vårt spelsystem till 100%. Sen får vi se. De är också ett lag, men förhoppningsvis en bra tempo och fylld hockey där ute. Mm. Och ett bättre resultat. Ja, exakt. Jag hoppas på en vinst. Mm, bra. Tack så mycket, William. Nej, tack. Det var ju smidigt. Eller hur? Tack så mycket.